41, 17. 250 slumpmässigt utvalda personer fick frågan: tycker du att stadens centrum ska vara bilfritt? Ja, just det. 200 personer svarade ja, 85% nej, 85 personer nej, 70 stycken vet ej, 45. Okay. Hur stort var bortfallet? Svarade procent, så har vi och här då bortfallet måste vara jag vill inte där svart. Ja, ser vi. Så har vi de som har bortfallet är 50 av 250. Där har vi. Så om vi förkortar båda täljaren nämner med 50 så har vi 1 och 5. En femtedel då. Det är 20%. 0,20 eller 20% om ni vill. Därför skulle jag svara i procent. B. Hur stor procentuell andel av alla tillfrågade svarade ja? Så har vi 85. Som svarade. Och alla tillfrågade. Det måste vara 250. Så om vi har 85 dividerat med 250. Så har vi 0,34. 0,34 står här. Och det är 34%. C skriver jag lite här uppe. Hur stor procentuell andel av de som svarade ja? Okay. Den aktuella som svarade. Så har vi 85%. Dividerar med 200. Inte procent, personer skulle jag säga. Så 85 personer dividerar med 200. Förlåt att jag vilseleder er ibland. 0,425 eller 42,5% då. Så den aktuella egentligen, om man tar inte bort, om man bortser från bortfallet då, så det ska vara 42,5%.